Och de har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen fältet. Snabb ut nummer 2, You Know Me. Galopp direkt för 4, Adrians Girl. Längre ut hittar vi 5, Snow Angel. I rygg på ledan nu nummer 1, Dawn Dream. Vi har galopp för 8, Dark Chocolate. Andra utvändigt för 3, Lonely Star. Tredje utvändigt är 9. Diskvalificerad nummer 4, Adrians Girl, Caroline Åkerlund. Tredje utvändigt för 9, Dream Babe. Vi har som fjärde senast bort 12, Fabrica Pellini. Femte utvändigt 11, Twist and Shout. 500 meter vi öppnar vi på 1.12,0. Vi har som tredje på innerspår nummer 10, Iris Iris. Sjätte utvändigt 7, Unique Sisa. Fjärde invändigt 6, Ricky Tiki Tavi och Flemming Jensen. 900 meter kvar till mål. I ledningen 2, You Know Me, Konrad Logauer. I rygg på ledan 1, Daniel Dream, Kristoffer Eriksson. Tredje invändigt, där hittar vi Thomas Urberg med nummer 10, Iris Iris. Som första häst i andra spår nummer 12, Snow Angel. Först ut i tre spår då, nummer 3, Lonely Star. Insnett bakom där är nummer 9, Dream Babe, som finns som andra häst i andra spår. Via tre spår även nummer 12, Fabrica Pellini. Första varvet öppnas på 1.14,5. Han eldar på där fram i Logauer bakom nummer 2, You Know Me. På utsidan finns nummer 5, Snow Angel. I ryggpledan får 1, Daniel Dream släppa. Via tredje spår kommer nummer 3, Lonely Star. Där bakom även nummer 9, Dream Babe. Lucka långt ut för 6, Ricky Tiki Tavi. Logauer leder med 2, You Know Me. Då kommer nummer 3, Lonely Star. 2, You Know Me. 3, Lonely Star. 2, You Know Me. 3, Lonely Star. 50 meter kvar till mål. Han grejade Logauer. 2, You Know Me. Resultat, lopp 7 är vann nummer 2, You Know Me och Konrad Logauer. Före nummer 3, Lonely Star, Jörgen Sjundesson. Och nummer 9, Dream Babe, Johan Untersteiner. 2-3-9. 2 You Know Me är uppfödd av Otto Kleverbeck och Josef Weitkamp. Det är Adamas HB i Helsingborg som äger Jägersros, Konrad Logauer, tränar och kör. Vad gör Jularas lopp där? Ove Danielssons härliga hedersmän som tjänar en bit över 100 000 om han ett lopp. Härligt, Ove. Åbys sjunde lopp, V86:ans tredje avdelning till lika V3:ans första. Det var Jolaras lopp, Expressstoet, går till You Know Me, Konrad Logauer, Jägersro-seger alltså. Konrad är på väg fram till vinnarcirkeln. Vi har Ove Danielsson här också som tränade Jolara den sista tiden i karriären. Välkommen hit. Tack så mycket. Tack. Hur är historien med dig och Jolara? Jag köpte henne som femåring på Östern och hon har tränat på bra och varit en väldigt trevlig häst att ha. Väldigt enkel. Fast hon har vissa personligheter. Det är väl bra? Ja, det är bra. Och till sommaren ska det bli ny.
liten avkomma av henne. Vad trevligt. Vad blir det för pappa? Dust all over. Då har vi något att se fram emot. Ja, absolut. Absolut. Nu ska Ove få dela ut pris till Konrad. Som vann med You Know Me här i Jolaras lopp. Gratulerar. Tack. Hur var det under vägen? Var det så lätt som det såg ut från sidan? Ja, hon fick anstränga sig och kämpa rätt så bra till slut. Men hon gjorde det på bra sätt. Nu avslutar hon förra året på bästa sätt och börjar det här året på ett kanonsätt också. Vad tänker du om 2017 för henne? Ja, hon får väl fortsätta i lite storlopp i de klasserna och kommer säkert känna den eller andra grunden till. Hon är ju tyskfödd. Hur måste man tänka lite annorlunda med den typen av hästar vad det gäller matchning och så? Nej, tyvärr finns ingen större lopp för sådana hästar i Tyskland. Och då gäller första hand matcha sådana V86-lopp eller storlopp framförallt för henne. Hur sammanfattar du ditt eget eller ditt stalls 2016? Ja, alltså klart. Vi har ju många rekordsiffror, vann mest lopp i året och körde också in mest pengar. Men samtidigt har jag fått rätt så fina hästar. Så, det var bra, men det hade kunnat gå också lite bättre. Så får vi se vad det blir i år. Det ser bra ut i alla fall och det börjar ju bra. Ja, precis. Gratulerar. Ja, tack. Konrad Lugauer och You Know Me är segerkonceptet i Jolaras lopp V86-3. Segreflering i Jolaras lopp för You Know Me. Så har vi 3 minuter och 15 sekunder kvar till det är start på Solvalla. You Know Me betalade vinnarodds 2,33. Platserna 1,27, 1,98, 1,75. Det var ju 2,39. V86-värdet steg till 231 kronor. Tvillingen ger 8,76. Trioraden 2, 3, 9 ger i triot 61,76. V3-1 vann som häst nummer 2. Utgångsvärde per andel är 18 kronor och det är 3315 andelar kvar.